Okej, dags att sätta igång igen. Och nu blir det istället för att skriva formler på tavlan så blir det att skriva kod. Så att vi går över till Emacs. Först lite grann av en påminnelse. Vi befinner oss i kapitel 3, vecka 3, Types in Mathematics. Och saker som är i fokus läromålsmässigt nu är att försöka designa olika domänspecifika språk runt olika delområden av matematiken. Förklara en del av elementär reell analys. Och mer konkret då, designa och implementera ett domänspecifikt språk för att beräkna derivator av envariabelfunktioner. Och när det gäller förmågor så handlar det om också att utveckla lämplig notation för olika matematiska begrepp. Och vad som är lämpligt kan man ju ha olika åsikter om, men i alla fall vara explicit med notationen, sätta dit namn på saker och ting, ge typer till värden, förklara vad man menar med olika steg. Och också utföra sådana här kedjor av likheter, bevisbaserat på det. Och som vanligt, vilket är kanske mest relaterat till inlämnande av labben, det här att diskutera och jämföra olika implementationer av matematiska begrepp. Man ska alltså kunna, inte bara muntligt men även skriftligt, kunna kommunicera om matematiska begrepp. Och det jag har gjort hittills, det är ju lite lecture-videos då om gränsvärden och derivator. Och nu vill jag då komma till lite live-kodning av funktioner. Eller ja, vi kommer dit alldeles strax. Så första steget här är att notera någonting som fanns på en av mina slides tidigare. Nämligen att om jag vill implementera en funktion d, låt oss kalla den deriv. Och den ska ta, säg, nu skriver jag r för reella tal här. Om den ska ha den här typen. Då, om jag definierar den så har jag ett f i min hand. Och så har jag kanske ett x som är då värdet på det här argumentet. Och sen är det frågan, vad ska jag skriva här? Alltså, vi vet ju då, vi har en regel att om vi på något sätt, om f är lika med square, låt ja, högerledet vara 2 gånger x. Om f är lika med nont f1 o plus f2, låt högerledet vara deriv f1x plus deriv f2x. Så som ni noterar så är det här, ja, det är inte implementerbara saker, men det är på något sätt av det vi har tittat på före paus så verkar det som att vi skulle vilja göra det. Vi skulle vilja veta, är det här kvadreringsfunktionen? I så fall vet vi vad vi ska göra. Men vi kan ju snabbt inse att vi kan inte testa likhet här. Vi kan inte kolla om två funktioner är lika för att de funktionerna är ju, de har ju oändligt många värden. Det skulle kunna vara kvadreringsfunktioner överallt utom i någon viss intervall mellan 73 och 74 där den är minus 5. Så att vi kan inte testa likhet. Vi kan inte heller avgöra om en funktion, om vi bara har en funktion i vår hand, om den råkar vara en summa av två andra funktioner eller ej. Det låter sig inte göras. Och då finns det på något sätt, det finns två riktningar vi kan gå. Så det här är på något sätt, kan vi säga, det här försöket, försök 1 fungerar inte. Nu kan vi säga då försök 2, använd lim och psi. Alltså den här funktionen psi av f av x och h var lika med, och så en stor parentes och så delat med h, f av x plus h minus f av, ja, f av x. Så vi kan ju prova att implementera den och se vad händer om vi försöker göra det på det hållet. Så låt oss börja här nere med att skriva in den här funktionen. Ja, just det, nu måste jag byta till
Haskell mode. Så där. Så vad är nu psi? Ja, i alla fall så har den en funktionsargument och det ger en tvåvariabelfunktion som utdata. Så vi kan ju testa då, låt oss säga att test, vi kan göra ett sånt här namn, test 1, det är psi applicerat på kvadrering. Okej, test 1, nej T1 heter den. Ja, okej, jag måste ladda in den igen, T1. Ah, jag har inte definierat de här funktionerna. De fanns bara i kommentaren än så länge. Vi kan skippa de här parenteserna också. Okej, nu har jag T1 i min hand. Det är en funktion, den använder double för vi kan inte implementera perfekta reella tal. Så om vi vill räkna ut derivatan för x kvadrat, vi vill approximera derivatan. Så kan vi räkna ut den då och säga att vi får derivatan av x kvadrat i 1. Ja, det är en funktion, vi måste hitta på ett h, säg 0,0001. Och då får vi någonting nära 2. Och det är ju bra. Och så kan man tycka att vi tar ett ännu mindre tal här. Istället för en tusendel, vi kan skriva här 10 upphöjt till minus 3. Oj, värst vad det var. Osmidigt. Helt enkelt scientific notation. 1 är minus 3. Då fick vi det värdet. Vi kan gå till ännu mindre tal. Vi kan ta minus 6. Då fick vi ja, några nollor till här. Men jag menar, vi kan ju köra på. Vi kan ta 10 upp till minus 9. Det är fortfarande vi närmar oss 2. Det är inte perfekt. 2 till upp till minus 12. Oops! Såg ni vad som hände här nu? Alltså om vi istället för det vi ritar upp hit eller skrivit ut hittills gör att vi vet att svaret borde vara 2. Då får vi ett fel på i fjärde decimalen där. Här får vi fel i sjunde decimalen. Här får vi ett fel i sjunde decimalen fortfarande. Men här får vi plötsligt ett fel i fjärde decimalen igen. Om vi fortsätter steg oss upp över tredje decimalen. Fortfarande tredje. Och nu är vi riktigt ute och cyklar. Nu har vi alltså ett fel som är 0,2. Vi har alltså inte derivatan ungefär 2 här. Vi har derivatan ungefär 2,2. Och sen får vi fullständigt felaktiga resultat om vi tar tillräckligt litet värde. Och är det någon som har en idé på varför blir det så? Varför blir det så? Varför blir det så fel? Ja, floating point är någon som skrev här har begränsad noggrannhet. De är inte exakta. Leder inte till rätt väg. Så att om vi verkligen går mot noll i meningen att vi tar mindre och mindre epsilon och ser vad det barkar. Ja, det går bra ett tag. Någonstans lite 10 upp till minus 9. Men sen så börjar det gå åt fel håll. Och det fullständigt ballar ut till slut. Det är ju så till exempel då att 2 plus 1 är minus 16. Om vi nu plussar på det och sen subtraherar vi 2 igen. Så får vi exakt 0. Vi får inte 1 är, alltså ja, vi kan till och med testa den likheten här. Är det här lika med 1e minus 16? Nej, det är inte lika. Om vi tar ett lite mindre tal så tror jag vi fortfarande... Nej, okej. Okay. Så att vi nått ner någon punkt här. Om vi har inte för stor skillnad så kan vi få en exakt beräkning. Ja, okej. Okay. Det blir avrundningsfel på ganska många ställen. Men det är alltså inte en gångbar väg här. Så att det här... vi kan säga som är symmetriskt här fungerar inte heller. Så naturligtvis, om man verkligen behöver beräkna derivatan av en numeriskt implementerad funktion
så kan man ju försöka hitta då något punkt någonstans där den verkar någorlunda stabil och så får man nöja sig med det. Men det är en hel del numerisk analys som ligger bakom hur man ska göra det på ett vettigt sätt. Och det är inte det vi ska angripa i den här kursen. Det är inte en numerisk analyskurs. Utan det vi behöver göra då är liksom för sök 3 skapa ett DSL för funktioner. Ett domänspecifikt språk. Så, vad för slags domänspecifikt språk? Jo, här har vi då börjat. Vi har sagt att det finns en datatyp för syntax. Och nu kommer jag ändra den här och säga att semantiken, det vi vill uttrycka, det är egentligen funktioner från real till real. Okej, vi har inte definierat real. Nu definierar jag real som double här av pragmatiska skäl. Okej. Syntax för funktioner. Ja, om vi nu tittade på vårt naiva försök där ovanför så sa vi att vi har deriveringsregler för två fall. Så vi borde i alla fall ha de fallen med. Så vi kan skriva det med, ja, låt oss säga att det kvadrera, alltså vi kan kalla den för square då. Squaring, det är en funktion. Och add, syntax, f, syn, f är också en funktion. Låt oss nöja oss så till att börja med. Så vårt lilla domänspecifika språkfunktioner innehåller ett löv som är kvadreringsfunktionen och en rekursiv konstruerare add som tar två andra syntaktiska funktioner och summerar dem. Det är uppenbart att vi kommer inte komma till alla funktioner på det sättet, men det är i alla fall en bra början för vi kan försöka implementera våra deriveringsregler. Så tanken här är att vi ska kunna skriva en funktion deriv, men notera dess typ. Deriv här går från syntax till syntax. Den tar alltså ett syntaxträd som beskriver en funktion och producerar ett syntaxträd för att beskriva en funktion. Den tar inte semantik till semantik. Den tar inte en funktion in. För det var det som vi kom fram till på två försök, att det gick inte riktigt. Så vi backar ett steg och säger att vi arbetar med syntax istället. Det förutsätter också att vi kan översätta syntaxen till semantik, men det kan vi ta sen. Okej, så vi vill definiera derivatan. Låt oss börja med add. Så om vi har en funktion, vi kallar den för f och g. Vad ska vi skriva som högerled? Någon som har ett tips? Ja, vi har ett tips här att vi ska fortfarande ha en addition av funktioner och vi ska rekursivt anropa derivata funktionen, deriv f, deriv g. Ja, det verkar ju fungera bra. Vi kan redan här faktiskt testa om det är typkorrekt. Vi kan inte riktigt köra programmet för vi har inte något basfall än så länge. Så vad ska vi göra om vi ska derivera kvadreringsfunktionen? Så vi vet semantiskt sett vad vi vill. Vi vill att det ska bli funktionen som multiplicerar sitt argument med 2. Men vi har inte den i vår syntax. Än så länge har vi bara två möjliga fall. Squaring och en addition av två andra funktioner. Så att det duger ju inte riktigt. Vi måste hitta på, men vi kan väl säga då att vi har en till funktion som heter tv. Bara för att jag hade skrivit tv här som exempel. Och så säger vi okej, det blir tv. Jag har bara hittat på tv. Och nu börjar man ju bli lite misstänksam här och säga, men vad i hela fridens dagar, kan jag bara hitta på vad jag vill? Kan jag göra ett domänspecifikt språk med lite konstruerare så löser jag problemet och så hittar jag bara på. Alltså någonstans, någonting mer borde man ju ha.
Borde inte square ha ett argument? Vad kvadrerar du? Ja, du, det är en bra fråga från chatten här. Så notera vad jag har ett språk för. Jag har ett språk för funktioner. Jag har inte ett språk för ett uttryck som blir ett reellt tal, utan jag har språk som uttrycker kvadreringsfunktionen, dubbleringsfunktionen, addition av funktioner, addera funktioner punktvis. Oj, punktvis. Men jag har inte än något sätt att faktiskt applicera funktionen på ett argument. Så det är en bra fråga. Det är avsiktligt så här, men det kanske tar oss till frågan vad sjutton är det för semantik här egentligen? Så vi kan börja implementera eval också. Jag ska bara kolla om det här är fortfarande syntax korrekt. I alla fall den här biten så här långt verkar vettig. Vi kan derivera en summa till en summa av derivator. Vi kan derivera kvadrering till dubblering. Så långt är det okej. Okay. Men vad betyder de här egentligen? Så kom ihåg att varje domänspecifikt språk behöver en syntax, en semantik, alltså en syntaktisk typ. Alltså det här DSL behöver syntaxtyp. Oj, syntaxtyp, semantiktyp och eval syn till sem. Alltså ett sätt att översätta syntaxen till semantiken. Så att vi kan kalla det här för syn och den här för sem och så den här funktionen till och med sådär. Okej, så att vi har en syntaxtyp. Vi har sagt att vår semantik ska vara funktioner från real till real. Så det är frågan, vad är square semantiskt? Och här börjar vi komma till frågan om borde inte square ha ett argument? Någon som har ett förslag vad som ska stå på högerledet här? Ja. Snyggt, ja precis. Vi kan skriva här upphöjt till 2. Och så kan jag skriva igenom kommentar. Det är alltså samma sak som lambda x pil, oj, pil x upphöjt till 2. Så att syntaxen squaring är samma som funktionen squaring, vilket också är samma som funktionen. Om du tar ett argument x, ta x i kvadrat som svar. Så här kommer argumentet x in. Men då är det att vi behöver inte ens skriva ut det för att vi har den här praktiska notationen för funktioner om de råkar vara en så kallad operator section. Jag vet inte, sektion av en operator, det låter inte helt rätt på svenska men vi får försöka. Okej, med det där mönstret så gissar jag att ni kan föreslå ett högerled även för twice eller to-funktionen. Vad borde den vara? Ja, gånger 2 eller 2 gånger. Och det här är då på motsvarande sätt samma som 2 gånger x. Okej, slutligen, det här var 2 stycken löv. Vi vill också ha ett rekursivt fall, add fg. Och notera först här då att f och g har typen synf, inte semf. Så att det här är alltså f och gs i sin tur syntaxträd. Så någon som har förslag på högerledet här? Så en sak som man kan vara ganska säker på att man behöver, det är ju eval f och eval g. Och om vi nu vill hålla isär de här så kan vi kalla det här för f-syn och g-syn. Så kan vi säga att f-sem är lika med eval f och g-sem är lika med eval g. Så vi rekursivt anropar eval på de 2 syntaxträden och vi får 2 stycken riktiga funktioner. Hur kan vi kombinera de 2 funktionerna?
Okej, vi har ett förslag här. Lambda x till f av x plus g av x. Vilket är ju bra nära. Alltså vi har f sem då plus g sem. Och om vi testar det här bara först så ska vi se. Okej, även här har vi då f syn och fg syn. Okej, det där syntaktiskt sett verkar fungera. Jag kommer att förenkla det lite grann sen, men först bara notera att vi behöver ett par testvärden för att veta om vi har något vettigt här. Så låt oss skriva exempel 1, exempel 2 och exempel 3, som alla tre är synf. Syntaktiska funktioner. E1 kan vara lika med squaring. E2 kan vara lika med twice. Och E3 kan vara lika med E1. Oj, add. E1. Oj, E1, E1, E2. Så nu kan vi testa då. Vad är eval av E1? Okej, det är ett värde av typ semf. Typen semf är en funktion som vi applicerar den funktionen på 3 till exempel. Då får vi 9, för 3 i kvadrat är 9. Och motsvarande e2 på 3 blir 6. 3 gånger 2, eller 2 gånger 3 är 6. Och slutligen e3 på 3, 15. Ja, då måste vi nästan tänka efter här och se vad står det egentligen. Så det är summan av e1 och e2. Ja, just det. E1 hade värdet 9, E2 hade värdet 6, summan har värdet 15. Okej, så vi hade ett förslag också i chatten på att högerledet här, ett alternativ. Så vi nu provar att kommentera ut den och så provar vi att sätta det andra alternativet. Add, eval, jag antar att det är då f syn och eval g syn. Får vi se vad interpretatorn tycker om detta. Oj. Ja, den klagar då. Någonstans står det expected type syn, actual type sem. Så det är så att konstrueraren add, det är en konstruerare på den syntaktiska sidan. Men värdena jag har, fsem och f och gsem, är semantiska värden. Jag kan inte kombinera dem till ett syntaxträd igen. Så att det, om jag skulle ha ett litet a här, ett litet add, eller som jag kallade den på sliden, jag kan kalla den för o plus, då bör det kunna bli rätt. Så o plus av två funktioner behöver jag då definiera. O plus, f och g. Först, bara så vi är tydliga här, typen på o plus är en semantisk funktion plus en annan semantisk funktion, och det ger en ny semantisk funktion. Det här är precis symmetriskt med add som har samma sak, fast det står istället för sem står det syn. Notera att jag översätter alltså en syntaktisk konstruerare till en, kan vi kalla den semantisk konstruerare eller någonting sånt. Så o plus då, ja, vad ska den göra? Den ska ta f och g som är två riktiga vanliga funktioner, och den ska ge det här lambda-uttrycket som gavs i chatten alldeles nyss. Ta ett x, applicera f på detta x och g på samma x och summera resultaten. Låt oss se om detta går igenom. Ja, det verkar funka. Så att det där är korrekt, men det här är kanske något mer läsbart då. Så att om vi nu försöker se vad vi har. Så vi har en kvadreringsfunktion blir kvadreringsfunktion. En kvadreringssyntax blir kvadreringsfunktion. Dubbleringssyntax blir dubbleringsfunktion. Och additionssyntax blir additionsfunktion då. Ja. Nu kan man ju fråga sig, har vi en tillräckligt bra datatyp här för att uttrycka mer intressanta funktioner? Och svaret är väl ganska uppenbart nej. Är det någon av oss som har något förslag på någon mer konstruerare som vi borde lägga till? Pi.
Pau. Ja, kanske det. Så vad är Pau? Jag antar, nu ska vi se här. Jag gissar att Pau tar ett argument som är ett heltal och som är det som är potensen. Så att square ska vara lika med Pau 2. Är det korrekt uppfattat? Från Nils där. Ja, okej. Okay. Och sen hade vi förslag mull. Den är ju en klockren. Multiplicera funktioner par punktvis. Och konstant, det verkar också vara en central grej. För annars kan jag inte fortsätta derivera dubbleringsfunktionen. Så konstant real då, kan vi säga. Konstant funktion. Okej, låt oss se om vi kan implementera dessa. Först semantikmässigt så eval pau n. Var bör den bli? Man kan nästan se från mönstret här nedanför. Där hade vi upphöjt till 2 och nu vill vi ha upphöjt till n. Okej, verkar fungera så här långt. Pau n, vad har vi mer lagt till? Låt oss säga att det här är väl kanske någon slags grundläggande basfall som vi kan ta längst upp. Den där är också ganska trivial. Pau. Sen hade vi, nu ser, så att då får jag lägga till eval con c. Vad borde funktionen vara som är semantiken av syntaxen con c? Lambda x pil c. Ja, vilket är samma som const c. Okej, nu ska vi se. Har vi alla konstruerade con, pau, just det, om jag sorterar dem i samma ordning här. Square. Add. Okej, så då är det mull kvar då. O. Ja, nu skriver jag omull här. Faktum är att just det, de här används inte ens längre. Så. Antagligen borde jag byta namn på den här O plus till oadd. Så. Och så har jag då o mull. Behöver bara ändra ett tecken på högersidan här. Okej, nu har vi en eval funktion som verkar täcka alla de här olika varianterna. Frågan är hur vi hanterar derivaterna. Så innan vi lägger till för mycket kan vi testa de här enkla fallen då. För vi har faktiskt till exempel deriv av square. Okej, couldn't max syn, ja, square. Nu hade jag fel, det hade ett litet s. Okej, nu så kanske man tror att det här inte fungerade, men det fungerade. Det är bara att vi har inte sagt, det är inte ett uppenbart felmeddelande, vi har inte sagt hur vi ska skriva ut de här syntaxvärdena. Data, så vi behöver, oj, säga deriving show. Oj, nu har jag för mycket fönster öppna. Så nu kan vi prova deriv av squaring. Ja, well, det var ju det man hade förväntat sig kanske. Deriv av e3. Ja, då blir det problem. Och det problemet är för att deriv av tv är inte definierat än. Vi har glömt att implementera det fallet. Så vad är då deriv av tv? Någon som har något förslag?
kon2. Ja, det tycker jag verkar vettigt. Så det är den funktionen som alltid ger 2 som resultat. Så att nu kan vi prova först läsa in den igen och sen deriv. Ja. Så det betyder det också att om vi tar deriv e3 så har vi då deriverat dels kvadreringen och dels multiplicera med 2 och då får vi de här 2. Ja, nu är det en ganska viktig konstruerare som saknas i det här språket. Är det någon som har någon tanke på vad det kan vara? En rätt grundläggande funktion. Ja, mull har vi. Ja, okej, det är i deriveringen som saknas. Redan i syntaxen här så är det en sak som jag tycker saknas. Division, ja okej. Jag kommer inte lägga in division just nu, men det är potentiella kandidater att lägga till. Oj. Saknas kolon div, syn f. Sub. Vi kan implementera sub. Kan implementeras med mull kon och add. Något annat? Man kan implementera den konstruerande jag saknar också med hjälp av tuv, men det känns ganska naturligt att ha den på något sätt den enklaste funktionen. Någon funktion vars derivata är 1. Id. Precis, vi skulle kunna ha en konstruerare här som bara heter id. Identitetsfunktionen, det vill säga eval id ska vara lika med id. Men det brukar faktiskt vara ganska smidigt att inte kalla den för id, utan att kalla den för x. Semantiken är ändå id. Och varför? Jo, för att om man kallar den för x, då kan vi skriva sådana här e4. Vi kan då skriva add x pow. Nej, mull. Ja, det blir komplicerat. I alla fall, add x, mull x, x till exempel. Så x plus x kvadrat. Så funktionen, symbolen x här i syntaxen står för identitetsfunktionen. Bäst att vi testar detta också. Så vi vill veta vad eval av x av 17 är. Ja, då får vi 17 tillbaka. Och eval av mull x av säg 3, det är 9. Ja, okej. Och faktum är att den här to-funktionen, den är kanske ja, lite redundant. Men låt oss fortsätta, för då behöver vi implementera derivatan av x. Och då är det då precis som med kon2 här så blir det kon1. Och derivatan av konstant. Har du någon som har ett förslag? Noll. Ja, i alla fall kon0. Precis. Syntaktiskt sett måste det stämma. Låt oss se vad vi har så här långt. Deriv kon5 blir kon0. Ja. Och vi kan anropa deriv flera gånger. Derivatan av square.
Så första derivatan blir 2 och ja, andra derivatan blir con 2 och tredje derivatan blir con 0. Okej, låt oss ta multiplikationer också för att få lite matematik här. Vad är deriveringsregeln för multiplikation? Jag skulle säga om man spontant skulle skriva det så ja, vi har ett förslag där som jag tror fungerar bra, ungefär i alla fall. Spontant så kanske man skulle skriva det som f' gånger g plus f gånger g'. Och precis det blir det också. Vi kan faktiskt skriva någonting. Vi kan faktiskt skriva precis detta om vi gör lämpliga lokala definitioner. Så f' det är lika med deriv f. G' är lika med deriv g. Och plus är lika med add. Okej, numsynf. Okej, inte bara plus, vi måste också definiera gånger. Så det här är kanske lite svårläst för att det här uttrycket, om jag inte hade definierat plus och gånger lokalt här så hade det ju blivit konstigt. Men det här är kanske ett sätt i alla fall att komma ihåg deriveringsregeln. Och vi har ett förslag i chatten som är bra nära. Jag menar, vi kan ju som ett alternativ här. Okej, vänta först. Först måste jag bara se, är det typ korrekt? Verkar så och sen måste vi testa om det fungerar. Så vad ska vi ta för exempel? Ja, vi har ju just testat här derivatan av kvadrering. Ja, tredje derivatan av kvadrering kanske inte var bästa, men just första derivatan då. För kvadrering kan vi också skriva som mull xx. Jaha, säger man då. Vad i hela fridens dagar har jag fått fram nu? Är det korrekt? Varför har den sagt detta? Låt oss förenkla det här uttrycket en aning. Så det är lite svårt att läsa kanske, så jag kommer att byta rad på lite lämpliga ställen. Det är alltså en multiplikation av två uttryck. En addition och ett. Ja, och det betyder ju att det här är faktiskt lika med, det här värdet är lika med om jag bara tar bort den här multiplikationen. För att multiplicera med ett är ju inte så mycket vits. Okej. Sen har vi inuti här har vi en no parentheses matching. Var 17 har jag kopierat fel uttryck. Sådär kanske. Det var en parentesfel någonstans. Så att det här är en förenkling av uttrycket och här inne kan vi se ett annat mönster. Först ska vi se att additionen är alltså mellan det här uttrycket och x. Här inne har vi en multiplikation av en konstant 1 med x. Så att det här kan också förenklas. Multiplikationen kan förenklas till bara x. Och slutligen add xx. Ja, det är ju samma sak som moraliskt sett i alla fall är det samma som tv. Dubblera sitt argument. Men det här är ganska viktigt att notera att även om det här är ett korrekt uttryck, multiplikationen använder rekursivt derivatan, multiplikation och addition här, så får vi lätt uttryck som, vad ska vi säga, är onödigt komplicerade. Och det här att vi får kon 1 till exempel i den multiplikationen, det är ju för att vi har deriverat x till con 1. Har du inte förstört precedensordningen då addmull inte har infix? Jo, precis.
Så om vi råkade få rätt svar här, men om vi tittar på vad som står så är det egentligen det här en multiplikation på yttersta nivån. Så att den här parsningen av det här uttrycket har alltså inte blivit riktigt rätt. Det borde vara det här uttrycket. Så vi testar igen och kör deriveringen så får vi ett annat, också komplicerat. Så det här är då fel Q. Ska vi testa det här då? Är det här rätt Q? Frågetecken. Så nu har vi en addition ytterst. Och nu kanske vi känner igen mönstret lite bättre. Så att svaret på frågan har jag inte förstört precedensordningen? Jo, additionen här. När jag bara definierar symboler hur som helst så vet inte härskaren riktigt vad den ska tolka de här symbolerna som är inte explicit med ordningen så blir det inte rätt. I alla fall här så får jag då i alla fall lite mer synligt att additionen är precis som man förväntar sig en syntaktisk multiplikation av f' och g, det vill säga kon1 och x, och en syntaktisk multiplikation av x och kon1. Det är fortfarande så att man skulle nog må bra av att förenkla det här uttrycket en aning till add x och även här då add x så att det blir samma som 2. Okej, vi hade också man skulle ju kunna skriva det här uttrycket direkt också. Om jag nu kommenterar ut den här biten så är det alltså den add av en mull av derivatan av f med g och en mull av f med derivatan av g. Ja, och det blir samma svar fortfarande, så att det verkar ju lovande. Så att nu är det inte så att man behöver känna sig väldigt ledsen av att man får sådana stora komplicerade uttryck för att en bra övning det är att, ja jag kan ge den ett namn här, simplify synf till synf. Exercise. En intressant övning kan vara att faktiskt försöka förenkla de här uttrycken en aning. Och då vill man ju gärna ha sådana saker som kon1, jag ska säga, mull kon1 e är lika med e. Sådana grejer. I alla fall om man zoomar ut en aning så vi har, om vi lägger exemplen längre ner, så har vi implementerat en syntax här för funktioner som syntaxträd. Vi har implementerat dess semantik, hur de översätts till vanliga funktioner från real till real. Och vi har implementerat en syntaktisk deriveringsfunktion, en funktion som verkligen tar ett syntaxträd och ger ut ett nytt syntaxträd. Det är lite grann som, ja, jag vet inte, det är inte en kompilator utan det är en programförenklare eller en programberäknare. Den tar ett program och ger ut ett annat program. Och man kan då genast notera att vissa av de sakerna som vi, när vi själva beräknar derivator, automatiskt gör som förenklingar, är inte någonting som görs automatiskt. Utan vill vi att uttrycken ska förenklas, då måste vi själva tala om vad förenkling betyder. Men det viktiga här var att vi hade ännu ett exempel på domänspecifika språk, nämligen domänspecifikt språk för funktioner från real till real, alltså enargumentsfunktioner. Det är också om ni kollar i boken så är det ett kapitel där vi jämför funktioner med uttryck. Att man kan beskriva det också som uttryck i en variabel x. Det här är derivator kommer vi att jobba med mer. Vi kommer att titta på derivator i fler dimensioner och andra saker också. Men den här grundidén att ha en syntaktisk nivå när man inte kan implementera reglerna på den semantiska nivån. Det är en väldigt vanlig struktur. Okej. Okay.
Men det var allt vi fick på plats med idag. Lycka till med labbinlämningen om ni inte har gjort klart den, och det är snart övning. Tackar hej!